Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag har bytt lite plats, jag har flyttat på mig lite grann för att solen är precis rätt i ögonen på mig så att jag kan inte spela in och jag behöver spela in idag och nu, annars så kanske inte blir av. Så ser det ut så här på andra sidan av min lilla bokhylla, eller bokhyllor. Den här veckan tänkte jag prata om DNF, alltså Did Not Finish, vilket DNF står för, och det är att man inte avslutar en bok. Jag har ju varit jättedålig på att faktiskt lägga ifrån mig en bok som jag inte gillar eller inte ger mig någonting. Jag har liksom pinat mig igenom. Men förra året då lovade jag mig själv att jag ska bli bättre på att lägga ifrån mig böcker som inte ger mig någonting. Som liksom får mig att må dåligt eller bara känns jobbiga eller inte är bra för mig. Så att jag har lovat mig själv från förra året, har gjort det. Håller en lista, jag har samma liksom mål i år att jag faktiskt ska lägga ifrån mig böcker. Så det finns en tag som heter The DNA Book Tag och som jag tänker, jag såg den här hos Emily Fox. Men jag tror inte, hon är inte originalet. Men jag länkar både Emily Fox och originalvideon i nere i beskrivningen om ni vill titta på den. Det är 8 frågor där vi pratar om att lägga ifrån sig böcker. Att DNF är helt enkelt. Vi kör på en gång. Den första frågan är, DNFar du böcker? Jag gör ju det nu. Jag har börjat. Jag gjorde det innan också men det tog emot. Men nu har jag verkligen börjat göra det på ett bättre sätt. Alltså verkligen tänka till. Jag tänker till på ett helt annat sätt än vad jag gjorde förut. Absolut. Det kanske inte blir jättemånga böcker. Men jag tänker att nej, det här ger mig inte någonting. Jag måste lägga ifrån mig den här boken nu. För att inte hamna i någon slags lässvacka. Så ja, jag har börjat definitivt att DNFa böcker. Fråga nummer 2 är, om den boken du har DNFat, räknar du med den i din månadsläsning? Nej, det gör jag faktiskt inte. Har jag DNFat en bok, även om det är typ 60-70%, så räknar inte jag med den i min wrap-up. Alltså böcker jag har läst den här månaden. Jag gör inte det, för att jag har inte läst den. För jag tycker att även om jag har läst 70% kanske, så är det ju slutet är väldigt viktigt. Jag tycker att slutet är lika viktigt som början. För att hur författaren knyter ihop det här, hur de här lösa trådarna, allting sånt. För en bok kan vara jättebra, en 4 liksom för mig, verkligen bara nästan en 5. Men funkar inte slutet så sjunker betyget för mig. Så att slutet är väldigt viktigt. Så har jag inte läst en bok så känner inte jag att jag med handen på hjärtat kan antingen rekommendera den eller inte rekommendera den. Jag kan liksom inte säga att jag har läst den. Så nej, jag räknar inte med de böckerna jag har DNFat. Fråga nummer 3. Är det en skillnad på att DNF en bok eller lägga ifrån mig den en liten stund? För mig är det. Jag tycker absolut det. För att när jag tänker så här, nu har jag DNFat den här boken. Då är det, den vill inte jag läsa mer. Jag kommer inte vilja ha den. Jag vill inte ha kvar den i bokhyllan för det första. Men 2, jag kommer inte vilja liksom prata om den eller ta upp den igen. Men det finns böcker som jag faktiskt har sagt, okej, jag känner att den här boken är inte för mig just nu. Men jag vill jättegärna fortsätta med den senare, men jag måste ta paus från den. Och då räknar inte jag det som DNF. Jag har 2 sådana böcker i hyllan. Jag har den här, Jonathan Strange och Mr. Norrell av Susanne Clark. Jag har läst ungefär så här för 2 år sedan. Jag tycker den här är bra, men jag har problem med det är så liten text och det är så tung och det. Men jag vill ändå läsa den. Jag känner att jag vill läsa den här. En annan bok är ju The English Patient av Michael Ondaatje. Och som ni ser, det är samma sak här. Varje gång jag tar upp det, jag känner ju att den här är bra. Jag tror jag har markerat någonting så här. Jag känner att det här är bra. Jag vill läsa den här klassiken. Men inte just nu. Och det måste känna sug för. Men jag har inte DNFat dem. Jag har bara lagt ifrån mig dem. Fråga nummer 4. Vilken populär bok har du lagt ifrån dig? Har du DNFat? Jag satt och funderade väldigt länge på den här. Jag har ju historiskt sett som sagt varit otroligt dålig på att lägga ifrån mig böcker. Och jag gillar ju att läsa hypade böcker. Jag pinar mig igenom dem. Jag kommer inte på vilken populär bok som jag faktiskt har lagt ifrån mig. Jag vet att jag har läst populära böcker som jag inte alls tyckt om. Men jag har inte lagt ifrån mig dem. Det har liksom inte
det har liksom inte blivit så. Säkert, men jag kommer inte ihåg. Nej, för jag har varit duktig på att pina mig igenom böcker jag inte gillat. Och jag vill inte jag vill inte göra så längre. Men ja, jag har gjort så. Så nej, jag kan faktiskt inte svara på den frågan. Jag har ingen svar på den frågan, jag vet inte. Säkert, men nej, jag tror inte det. Jag pinar mig igenom sånt. Fråga nummer 5. Vilken bok önskar du att du hade DNFat? Den här var lätt. Den här var så otroligt lätt. Ni som har sett min läsvlogg där jag tar mig igenom böcker som är nominerade till Goodreads Choice Award i kategorin Mystery Thriller. Förra del 5 vet att The Family Game av Catherine Steadman, jag rantade så sjukt mycket. Jag avskyr den boken på så många plan. Alltså, hade det inte varit för att det här är en utmaning, jag måste läsa alla böcker för att se om jag tycker att rätt bok vann, då måste jag ju faktiskt läsa alla böcker också. Men den här var så dålig. Jag hade ju definitivt inte läst utan om det inte hade varit för den här utmaningen. För att den var så... nej, jag ska inte påbörja min rant. Jag rantar nog. Jag har rantat nog om den. Jag länkar i beskrivningen om ni vill höra på min rant. Men The Family Game av Catherine Steadman önskar jag att jag inte hade läst. Fråga nummer 6 är 2 frågor i en. Har du försökt att ta upp en bok som du har sagt att du inte ska läsa och har det funkat? Ja, jag har nog gjort det. Jag har nog försökt och tänkt så här, har fått lite dåligt samvete. Bara, oj, varför det är säkert, det kanske var fel tidpunkt, det kanske inte var bra. Jag tar upp den boken igen, jag ger den en chans till. Och sen så, nej men det här var ingenting för mig. Och så har jag bara, nope. Ett exempel är Fangirl. Nu ser ni här. Jag gillar inte, jag gillar den inte. Jag påbörjade den, så slutade jag. Så tänkte jag att den är så populär. Vänta, den här är ju populär som jag DNF. Det är kanske den här jag borde ha svarat på. Ja, nu hör du den här i alla fall. Nu hör ni den här. Men jag försökte med Fangirl. Jag lyssnade ungefär nästan 70-80%. Alltså jag var nästan klar. Jag vill inte mer. Jag klarar inte av den här boken mer. Så jag bara, nej. DNFade den. Förra året måste det ha varit. Så det är väl det. Ett exempel på att jag har försökt ta upp en bok som jag har DNFat, men inte riktigt. Det har inte lyckats. Det har inte varit bra. Fråga nummer 7. Vad gör du med de böckerna du DNFar? Jag har ju min årliga unhaul. Där jag går igenom alla mina bokhyllor och böcker och kollar på vilka böcker jag faktiskt vill ha kvar. För de här bokhyllorna är ju, jag samlar inte på mig böcker bara för att samla på mig böcker, utan jag samlar på mig de böckerna jag gillar och vill läsa. Så alla de här böckerna som finns här finns av en anledning, och det är därför jag är så himla noga med att gå igenom min egen bokutmaning, damma av. Alltså läsa, verkligen koncentrera mig på alla böckerna, olästa böckerna som jag faktiskt äger. Jag vill läsa dem. Ska de vara kvar eller ska de inte vara kvar? Vad tycker jag om dem? Så jag är väldigt så här att, tycker jag inte om en bok, har jag DNFat en bok, då försvinner den. Jag ger bort. För att jag köper väldigt mycket böcker på second hand, så att jag samlar på mig en gång om året, lämnar och sen går jag och tittar lite till på böckerna på second hand igen då. För att jag ger bort. Inga böcker som jag DNFat eller inte gillar får vara kvar hemma hos mig. Fråga nummer 8 och den sista frågan. Väljer du mer eller mindre riskfyllda titlar för att liksom hålla dig, det här gillar jag ska, för att jag kommer inte DNFa och sådär. Jag tänker absolut inte så. Jag tänker inte att jag håller mig till någon så här genre eller någon viss författare bara för att jag vet. Nej, jag vill ha en breddning på min läsning, både författare, genre och världsdel. Jag vill läsa så mycket som möjligt, tycka så mycket som möjligt om saker och ting. Så min DNF-känsla eller att jag inte ska gilla den här boken styr absolut inte vilka böcker eller boktitlar jag väljer att läsa. För mig är det humöret som bestämmer, men också jag gillar ju att kolla vad som är hypad och sådär. Det finns många hypade böcker som jag känner att det här är ingen bok för mig. Det här Fourth Wing eller vad den heter, jag kommer inte läsa den serien. Jag känner inte, men den finns överallt. Men där vet jag ju liksom att det här är ingen bok för mig, men jag tar inte upp den bara för att sen DNFa den eller, ja men ni förstår. Nej,
Humöret och vad som är på tapeten tittar jag gärna på. För att jag vill veta vad folk pratar om det intresserar mig såklart. Så att, nej. Jag styrs bäst av humöret, är det nog. Så då, DNF har vi pratat lite om. 8 frågor där man går igenom sina tankar om att lägga ifrån sig böcker man inte gillar. Jag tycker att man ska bli bättre på det. Jag håller på att bli bättre på det. Jag satsar på det och vill verkligen göra det. Och jag är självklart nyfiken på hur det går för er med sånt där. Hur tänker ni kring DNF? Jag tycker det är så intressant att höra. Jag har alltid varit avundsjuk på folk som har varit duktiga på att lägga ifrån sig böcker. För det stoppar ju läsupplevelsen, läsglädjen. Jag har alltid varit avundsjuk på det, så att jag är snart där. Jag håller på att lära mig. Man lär sig så länge man lever. Men prata med i kommentarsfältet om DNF, så hörs vi där. Vi syns nästa vecka. Och glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Ha det så bra nu. Hej då!